TV4 presenterar Nick och Nilla. Tjabba tjena hallå. Tjabba tjena hallå. Please say so. Tjabba tjena hallå. Tjabba tjena hallå. Skriv in ditt namn och klicka på den gröna knappen där det står okej. Om du inte kan skriva ditt namn, då tycker jag du ska be någon vuxen om hjälp. Mamma! Nu vill jag göra något kul. Ja, du vill alltid göra kul, eller hur? Hej, välkomna till en annan typ av playthrough från oss, Pain and Happiness. Som du såg i introt så var... Nilla, du är så trött, eller hur? Nej, men som sagt, välkomna till Pain and Happiness. Som du såg i introt så var det så att jag och Marcus gjorde ett litet intro. Kan jag sluta hosta? Gjorde ett litet introt, såklart. Tyvärr så kunde inte jag och Marcus spela samtidigt, eller spela det här spelet samtidigt, så att vi är två stycken. Kan ni ta det lugnt, Nilla? Så att vi bestämmer oss istället att spela ett spel utifrån det, men vi kommer inte... Nu vill jag göra något kul! Ja, du vill ha kul hela tiden, så att... Så att vi sitter igång bara, så att... Från här Nick och Nilla, så att... Okej, mitt namn är Kesuki och jag behöver ingen vuxen. Och nu hoppas jag att ni får skriva en trea istället. Varför blir det en trea där? Jaha. Nu vill jag göra något kul! Det får du göra gärna kul. Jag får för stora bokstäver för något tydligen. Om man anledning så registrerar inte små bokstäver på. Tjabba tjena hallå! Tjabba tjena hallå! Vilken tur att du dök upp! Ja? Japp, verkligen! Vi har lovat att göra en musikshow. Och behöver din hjälp för att den ska bli världsbäst. Grejen är bara att vi har total idétorka. Jaså? Det vore därför jätteschysst om du kunde hjälpa oss och fixa kläder, musik, affischer och sånt. Du har säkert en massa superbra idéer. Ja, tror det. Klicka på skivstället där borta för att börja med en show. Börja med en show? Ja, kul. Okej, men tyvärr också så den här upplösningen... Också på den här upplösningen så kommer det vara lite mindre än vad det är, för vi spelar just nu i 4K så därför, så tyvärr kan jag inte förstärka. Jag tror i alla fall inte det jag kunde. Ni kan ju ha så riktigt tråkigt i det här videon alltså. Okej. Det är så skönt! Sen ska vi göra en låt också. Slappa! Hej hej. Jag kan ta den där. Välj det skivfodral du vill använda för din show. Okej. Det här är namnet på din show. Kazuki's show. Om du känner för det. Det kan vi ta det. Skapa show. Ha det är så skönt. Nu kan det roliga börja. De här ikonerna visar vilka delar av showen du gjort. Jaså? Mm, men fastän du gjort något till en del av showen, till exempel musik, så kan du alltid göra ännu mer musik. Mm. Exakt. Till slut lyser ju alla ikonerna och då kan du uppträda med showen om du vill. Men om du vill fortsätta att greja med olika delar av showen så går det jättebra också. Om du har fått något barnväktaruppdrag, då kan du klicka på anslagstavlan för att sen gå till det uppdrag du vill. På anslagstavlan kan du också kolla på topplistor till de uppdrag du har fått. Okay. Nu kan du klicka på dörren till vänster för att komma ut i staden. Från staden kan du sen gå till olika platser och skapa showen. Aha. Det ser man alltså. Nick och Nilla har varit en riktig barndom för mig. Jag visste inte ens att de hade ett spel om det här när jag var liten. Men jag minns nu det... vill jag göra något kul. Ja, Nick, du behöver inte säga så mycket. Om du fått något barnväktaruppdrag så hänger det brev på anslagstavlan här. Mhm, det fattar jag. Sätt igång! Nu minns jag inte vad han sa jag skulle göra. Här i staden finns de ställen. Okej, nu kan de komma ut. Det var lite problem med kompatibelt och sånt. Jajamensan! Här finns också vårt hem som du kan gå till för att välja eller skapa en annan show. Jasså? Dit kan du också gå för att kolla om det kommer några barnväktaruppdrag. Yes! Gå vart du vill. Yay. Vart jag vill, jaha. Konserthuset. Fixa stylingen. Vi kan fixa stylingen då förstås. Här kan vi styla oss inför showen. Oh! Fluffigt knallrött hår och något gulligt litet halsband kanske.
Ja, men jag vill inte ha något gulligt och fluffigt tjejtrams. Det finns faktiskt annat här också. Jag tror jag ska ha ett pannband. Klicka på perukerna eller sminkbordet för att börja styla oss. Ja, kul. Okej, så... Dra de saker du vill att vi ska på oss till våra huvuden. Så vi ska göra lite styling, okej. Nicky, du kan ha på det där om du vill. Ska jag bara dra det bara? Ja, tydligen. Så där. Ja, vi ska ha något enkelt här. Pff, vad fan är det där bihålet? Ja, det ser ut som en bihål. Kan ha en keps på det där, Nicky. Undrar vilken hatt jag är snyggast i. Ja, du är snyggast med den där, så är det bättre. Så. Vad är det här? Nillas du då? Nilla kan ha på sig där. Jag vill ha mer! Men någonting som sagt, det här var ett riktigt barndom för mig. Kolla på Nick och Nillas show framförallt. Och det är kul att se att de har ett spel. Och jag har ett spel här, så att framförallt. Ni kommer också se en liten unboxing också. Det här. Förmodligen kommer ni se det här innan. Så att, och jag önskar dem inte att la det här. Varje gång jag ska prata. Okej. Okay. Ska vara lite sådär. Om du verkligen vill ha det. Vill du spara den styling du nyss gjort? Ja. Nu har du stylat oss för showen. Ja. Gärna styla om oss senare om du vill. Nej, det räcker för mig för styling. Dra de saker du vill att vi ska på oss till våra huvud. Vi kan gå hit en annan gång och fixa smink. Ja. Så styling hade det där gjort. Något mer förutom sen konserthuset. Vilken tur att vi fått chansen att fixa med strålkastarna och effekterna till showen. Ja, det är kul. Visst, nu kan vi greja med dem så att det blir perfekt. Perfekt! På lamporna i taket eller rören som sticker upp ur scengolvet för att börja göra sceneffekter. Mm-hmm. Du väljer ljus och effekter till showen. Klicka på lamporna i taket eller rören som sticker upp ur scengolvet och dra sen de klossar du vill använda till ljus- och effektspåren. Jaha, okej. Det är typ klossar. Typ. Mäktigt! Mäktigt! Snyggt! Snyggt! Så jag ska ge en, ja. Det här är egen show som jag tror att man gör, så att... nu har jag aldrig spelat. Cool. Nu kör jag lite blandat i bryr mig inte så mycket vad jag kanske kommer göra. Se om det ser bra eller inte. Precis den som jag tänkte på. Jag vet inte om du tänkte på det där, Nick. Det gillar jag. Ja, bra. Är du helt säker på att du vill ta bort alla? Nej, det vill jag inte. Det var inte så jag tänkte på. Okej, det blir bra. Vill du spara dem? Jag kan spara dem där. Nu har du fixat sceneffekter till showen. Ja. Du får gärna fixa mer med ljuset senare om du vill. Nej, just nu kommer jag bara göra lite snabbt vad det här spelet är så att... Fixa ljuseffekterna. Styling. Nej, det finns ett nytt uppdrag hemma. Ja, visst. Finns det? Jag måste kolla bara. Barnväktare! Tjabba tjena, Nick och Nilla. Ja. Jag stod och tittade på de där snygga fiskarna i reklambyråns hippa akvarium. Och vips! Helt plötsligt tappar jag ner min godispåse med lakritsfiskar i akvariet. Hjälp mig att få upp lakritsfiskarna innan den glupska fisken äter upp dem. Mina lakritsfiskar simmar för livet i akvariet till vänster i reklamstudion. Amir. Vill du att vi ska åka på uppdrag nu på en gång? På en gång, självklart! Uppdrag är alltid på en rekordinator. Vi måste skynda oss och hitta platser för barnväktaruppdraget. Jag tror det är lite bråttom. Okej, vart? Vet inte, här gäller det att vara snabb. Den där fisken ser verkligen glupsk ut. Ja, men hur ska vi göra? Fisken kommer ju att bita oss i fingrarna om vi stoppar ner händerna. Vi gör det på vårt sätt. Vi använder vår barnväktarkran med specialgripklo. Fack 118, sektion C. Ja, visst! Du får hjälpa oss. Sikta noga och släpp ner gripklon för att fånga lakritsfiskar. Jaha. Du styr med musen. Ja, eller piltangenterna. Eller piltangenterna. Okej. Ta musen då. Det är rätt klurigt. Och då ska inte riktigt. Och då ska jag fånga musen. Så jag fångar den där. Yippee! Yippee! Nu vill jag göra något en gång till. Jaha, jag ska fånga alla de där på. Härligt! Okej, skynda! Ja, bra! Bra jobbat! Juhu! Så ska det se ut! Kul! Juhu! Bra fiskat! Det här får mig om så här spelet, eller när man var på teater, men... Tivoli så här, och sådana här jävla spel, jag hatar sådana här klorspel, för de brukar alltid vara sådär. Tjusigt! Åtminstone de här brukar vara är de här lite mer... Jag satt den! Lite mer rätta. Toppen! Det är för klor. Ja.
Hur många sådana här ska jag göra? Många till, okej. Okay. Tjusigt! Jag hittade lite fler bilder och grejer bredvid akvariet som vi kan använda till vårt CD-omslag. Ah, okej, okay, stick! Bravo! Du kom in på topplistan! Om du vill kan du kika på topplistan och se vilka som fått bäst. Okej. Okay. Vill du spela en gång till? Nej, bara jag. Visst! Nix! Nej, inte just nu. Är det okej spela då? Det här blir toppen! Vi måste ju göra ett snyggt omslag till vår CD-skiva. Jag älskar att klippa och klistra. Klicka på datorn eller på maskinerna längst in i rummet för att jobba med CD-omslaget. Mm-hmm. Här finns massor av grejer vi kan använda. Oh, fantastiskt! Välj mellan bakgrunder, bilder och text och dra dem till omslaget. Du kan även färglägga... Bra tänkt! Den där. Så ska det se ut! Lite bilder, såklart. Nu ska Nicke stå här. Och Nilla bara... Toppen snyggt! ABC, Kazuki Show. Okej, okay, Kazuki Show, juhu! Finemang! Finemang, yes! Det här är vad jag skulle räkna med. Vill du spara det du ändrat på scenen? Ja, självklart. Kult, nu har du fixat skivomslag av Fish till showen. Ja. Du får gärna jobba mer med designen senare om du vill. Det gör jag. Eller kommer troligen göra, eller inte. Jaha, var det allt? Nej, det var allt det där förut. Vi fixar CD-omslaget. Okej, okay, då tar vi nästa då. Fixa ljuseffekterna. Det var ett mevel här, minns jag rätt? Nej, det var tillbaka Nick Nillas. Tjabba tjena hallå. Och sen hade de... Om du fått något barnväktaruppdrag så hänger det brev på anslagstavlan här. Precis. Klicka bara på brevet om du... Vilket ni hör? Nicke, vad stod egentligen i brevet? Barnväktarna behövs, men vart var det vi skulle? Kom igen. Här har vi barnen. Varför? Men hur ska vi lära dem att dansa vår dans? Om vi båda dansar kan vi inte stanna upp och rätta till dem som dansar fel. Jag vet! Du dansar och så springer jag runt och rättar till dem som står stilla. Åh, vilken bra idé! Ja, vilken bra idé! Klicka på de barn som dansar fel och behöver hjälp. Du styr med musen. Okej. Okay. Så jag klickar på de som dansar fel. Dags att vakna för nu är en party! Svinga med armarna. Svinga med armarna. Juhu! Det går inte. Dra på benen. Trampa med benen. Världens bästa party. Juhu! Så här ska ni göra. Oh yeah! Klassisk låt. 1, 2 och min 3. Jag förstår inte. Jippie! Du förstår inte. Nej, jag hämtar det. Dansa runt. Juhu! Festlands. Disco! Vad bra vi dansar. Upp och hoppa. Nej! Nej, kom igen. Nej! 1, 2, 3 till väg. Hjälper dig. Vem vill ha hjälp? Han vill veta. Svinga med armarna. Svinga armarna. Någon annan. Snusa mig. Trampa med fötterna. Är det här rätt? Bäst! Upp och hoppa. Hoo-ha! Nästa. Coola katter. Är det så här? Dansa runt. Jag kan inte. Svinga med armarna. Öre med ben också. Jag kan inte. Du kan visst det. Dansa runt. Pinsa mig. Trampa med fötter. Så här ska ni göra. Ja, för många. Nej, gör det. 1, 2, 3. Det går inte. Kom igen. Hoppa. Allt det här dansandet gjorde att jag kom på några nya danssteg. Vad bra, du är så smart, Nilla. Vi kan använda dem i vårt uppträdande. Härligt. Bravo, du kom in på topplistan. Endast jag. Kan du kika på topplistan och se vilka som fått bäst? Jag helst vill inte spela en god del, fast jag gillar säsongen. Vad bra att vi kan använda dansstudion för att träna på dansen till vår show. Jag kommer ihåg hur du halkade på mattan hemma när du skulle dansa. Ja, det var faktiskt meningen. Det är bara det att det är för trångt hemma meningen för att jag ska kunna dansa som jag vill. Jag är helt enkelt för duktig på att dansa. Ja. Skryt lagom. Klicka på våra armar, ben eller huvud för att börja göra dansen. Ja. Du väljer hur vi ska dansa med olika delar av kroppen genom att dra dansklossar från danslådan till dansspåret. Klicka på våra armar, ben eller huvud för att ta fram andra dansklossar. Okej. Okay. Och då ska jag bara... Okej. Okay. Jag vet inte vad jag gör nu. Jag har ingen aning om vad jag gör. Nope. Få se nu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Vi. 1, 2. Trivlig. Nu kommer jag inte göra så mycket som att jag inte så mycket inne på det. Coolt! Fan var det inte... Jaha, det var ett ben. Fräckt!
Fräckt, ja. Vill du spara den dans du är? Ja, för så länge. Vad bra, nu har du gjort dansen till vår show. Yes! Du kan gärna fixa mer dans senare om du vill. Nej, ja, inte idag i alla fall. Okej, då är det dansen då. Jag tror väl inte det är något mer här i stan. Konstymer. Vad ska vi göra här då? Åh, din smart och Bert. Ser du inte alla kläder? Här kan vi välja vad vi vill ha på oss till vår show. Okej. Klicka antingen på kläderna som hänger på väggen eller på de som sitter i klädstället för att börja prova kläder. Jaha, okej. Klädställena. Leta reda på de kläder du tycker är snyggast och dra dem till oss. Ja. Glöm inte att du kan byta mönster och färga kläderna som du vill. Som jag vill, ja. Varför blir den vit? Där, ta bara dig där. Så har vi Nilla. Eller byxor skulle du ha väl. Jag kommer inte göra det snyggaste på er. Det ser så. Det ser bra ut på dig. Okej, det är inte Nilla om jag får klicka. Så. Nilla, du kan ha en sån. Nu är jag nöjd. Nej, förresten. Nej, du är inte alls nöjd. Du kan ta också en liknande. Ja, det där blir bra. Vill du spara de kläder Visst. Vi har på? Ja, det kan jag. Nu har du fixat kläder till showen. Du kan byta kläder senare om du vill. Ja, vi får se här då. Kläderna där, ja. Det ska vara någonting med gitarr. Fixa wow, dansen. Det finns ett nytt uppdrag. Fixa musiken. Fixa musiken. Vad schysst av Bär att vi fick låna musikstudion. Ja, musikstudion. Klicka på något av instrumenten här i rummet för att börja göra musik. Såklart med gitarr. Du får hjälpa till. Välj instrument och lägg klossar på musikspåret. Lyssna sen hur det låter och ta bort eller lägg till fler musikklossar för att låten ska bli precis så superfenomenal som du vill. Hur fan ska jag kunna göra det här? Vill du lägga till en dimmelår på musikspåret? Ja, helst vill jag lägga till det om det skulle vara någonting. Hur är det här då? Fräckt! Är du helt säker? Okej, det vet jag då. Toppen! Det där gillar jag! Sen strömmar också. Som ni kan som lyckas se, man kan göra mycket ut av den här showen. Så att, jag kommer inte göra så jättenoga på det här för det kommer ta lite tid att fixa allt det här självverket. Men jag kommer se till att ni får se ifall hur det ser ut här på det spelet. Jag har aldrig gjort det. Nu vill jag göra något kul! Ja! Coolt! Det är illa! Superduper! Superduper! Det här blir... Superduper! Bättre än ingenting. Vill du spara musiken? Du... Ja, jag kan spara så länge. Ja, nu finns det musik till showen! Du får gärna göra mer... Showtime! Stort skönt! Nu är vi redo för den stora showen. Ja, då testar vi det här så vi ser hur det ser ut här. Även fast det kommer se för basket. Okej, okay, showtime! Ja, ska jag klicka någonstans eller? Superduper! Ah. Nej, nix, nej. Som jag kan se det ser ut som att det där är allt. Om du fått något barnväktaruppdrag så hänger det brev på anslagstavlan här. Se, tjena Nick och Nilla. Klicka bara på brevet om du vill utföra uppdraget. Det var trubbel. Om du redan klarat uppdraget. Hur var det nu vi skulle komma till barnväktaruppdraget? Du styr med musen. Ja, eller piltangenterna. Vi testar tidsspel så får vi se hur det är. Så. Jag vill andas, så ska vi se. Men hur vill jag katten också komma väl med? Musen vi måste fånga tuggummina innan de kletas ut på golvet. Annars fastnar illa. Fånga dem! Yeah. Okej, jag fångar dem. Fånga en tuggummi! Ja! Fan, det var inte bra. Wow! Men vilken osis! Vilken osis, ja. Ja! Kom igen! Sådär ja! Tuggummi. Här är det Theo. Vilken lyra! Lyra ja! Kommer en lyra, en bira. Snyggt! Aj då! Jippie!
Hoppsan. Var det allt? Kom igen. Snyggt. Snyggt. Ja. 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 Det är Jesper, det är jag som tar jobbet nu. Antag tuggummi, har jag 12 stycken. Fan. Nej. Sådär ja. Hurra. Nu vill jag göra tuggummi. Vilken osis. Goddammit. Kom igen. Vilken lyra. Ja, just det. Nu vill jag göra något kul. Jag minns de här runda tuggummi alltså. Nu finns det inte sådana där längre, men det var inte bra. Det var så jävla populärt då, så jag minns att jag brukar alltid hoppa på det för att hålla en krona med mig. Hoppsan. I varje tuggummiboll eller vad det kallas. Nej. Du lilla, som tack för hjälpen med tuggummiutbrottet fick vi fler stylinggrejer av Josefin. De kommer att finnas hos stylisten nästa gång vi går dit. Okej, härligt. Wow, du var ju... Undrar vilken hatt jag är snyggast i. Klicka på perukerna eller sminkbordet för... Nej, inte perukerna. Väktarna! En annan tur som är. Tjena Nico och Nilla. Jag är prao på musikstudion och packar cd-skivor i fodral. Jag är så himlans kissnödig och måste gå på toa. Problemet är att jag inte har tid att lämna min plats. Kan ni hjälpa mig? Ni hittar mig i cd-tryckeriet innanför dörren till höger i musikstudion. Laban. Vill du att vi ska åka på uppdrag nu visst på en gång? Ja, nej men du har det. Ska vi fortsätta? Vi måste skynda oss och hitta platser för barnväktaruppdraget. Jag tror det är lite bråttom. Tjena Nicky och Nilla. Tack för att ni kom. Jag blir borta ett litet tag. Jaha, vad gör vi nu då? Han hann ju inte starta spelet. Vad fan, säkert. Vad gör jag? Kom igen nu. Försök en gång till. Vad fan, hur gör jag? Para ihop med grönt, passa till grönt. Para ihop. Jippi. Jag fick knappen rätt. Jaha. Lätt som en plätt. Försök igen. Äsch. Nej, det här är så jävla. Bara med samma färg. Jag vet inte, ska samma färg. Försök igen. Kom igen nu. Försök en gång till. Jättebra. Kom igen. Ta det. Snyggt. Bra! Försök igen! Men... Äsch! Det är inte samma, eller? Oj, jag är färgblind jag, så jag kommer inte hjälpa heller. Fast... Grönt passar med grönt. Lila med lila. Ja, och så vidare. Är det samma färg? Kom igen nu! Ni ska få en belöning för att ni var så duktiga. Det finns nu ännu mer ljud och grejer ni kan använda för musik. Jag lyckas ta någonting från. Bravo! Du kom in på topplistan! Yes! Om du vet kan du kika på topplistan. Nej, det är bara jag. Så att, kom. Vad jag är sugen på att spela musik! Jag med! Musiken kommer in och ut. Gå tillbaka till Nicky Nielo, se vi till någon annan. Tjabba tjena, hallå! Nej, men... ja, nej men det är i princip det här spelet. Så att, jag hoppas ni tycker om min lilla spel genomgång över Nicky och Nielas Showtime. Ni kommer få se en annan spel utav mig senare. Och samma sak med Marcus, han kommer spela också något själv, så att vi ses nästa gång. Nu vill jag göra något kul. Och som Nicky Nilla säger, tjabba tjena hallå! Hej då! Tjabba tjena hallå!